men... Nu har du... Nej, nu kört det. Skit! Jag blir galen på det här! Jag hittar inte, och du drar ner en musmattan i knät på dig. Ja, men... Jag sitter som med musen på dicken på och vispar, alltså. Sluta whina. Skit! Nej, du har ju vunnit. Det är... Ja, det är en kvar. Ja, jag måste vinna en till. Jävla... Jag kan ju få börja igen. Ja, nu har du fällt upp så här igen. Jaha, nyss hade jag den för långt ner och nu är den för långt upp. Du whinar ju bara. Nej, men det, så är det. Du alltid försöker sabotera, alltså. Jag kommer ju ingenstans. Och det där är mitt fel, eller? Och det jäkla hornet. Nej, men sa jag att du skulle släppa? Nu är han sur. Kolla vad han fick in den någonstans. Ja, det är där bakom stjärten, Johan. Ja, det här var en fin gubbe. Jag tycker det luktar lite. Håll käften. Nej, jag ska inte med på CS. Jag sitter och spelar. Björn får vänta lite. Hopp. Nu är det ingen tid, så det är liksom inga... Ingen stress, vet du. Upsi, popsi. Upsi, popsi. Upsi, popsi. Hejsan, hoppsan, lillebror. Fan, i S. Där. Men sluta här nu. Oj, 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 oj. Okej. Okay. Det ska vara några svårigheter. Inga problem för mest... Oj, fel knapp. Okej. Okay. Så, och så tar vi armen så, och så tar vi den armen så, och så följer benet efter där. Och så tar vi armsätter där, armen där, tjejsan hoppsan, och lillebror, varsågod, så. Och så tar vi den där, och så ska vi förstöra lite för Akai. Akai. Jävla. Vad den var snygg. Hjular upp på geten. Ett stadigt tag i armhålan. Fan, ja, det här. Jävla torn det här blev då. Emanuel Junkersfield. Mm, han har gjort det här förut, vet du. Hopp. Och hopp. Och så tar vi A, svinger oss upp. Och så tar vi D, svinger oss upp. Och så tar vi S, placerar där. Och så fortsätter vi A. Och... Ah, vi får... Alltså, taskig i räckvidd. Ja, ah, men nu störde du mig. Hopp. Alltså, mhm. Hopp. Och... Hopp. Och... Hopp. Det är som ett knyte. Ja, det är inte så bra. Nu börjar det bli jobbigt. Nej. Åh! Ja! Ja! Yes! Nu är du körd! Nu är du körd! Jag är inte körd. Det var bara en liten motgång. Försöker du flyga upp nu, eller? Men sätt...
upp där. Slänger upp dem. Ja, men jag kör S. Vet nu. Yes. Hopp, hopp. Sträck ut din hand. La, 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 ja, om du inte stör mig så kommer det bli mycket trevligare. Hopp. Det är så lätt för dig så det där är inte. Där har du missat kanin där också. Så ser ut som två stora sockerbitar har facet. Gillar du va? Nej, men så. Do the swing! Och, ejo. Och så tar vi den. Runda skalltaget. Och så hopp. Och hopp. Och hopp. Och hopp. Nej! Yes! Yes! Tappa fästet! Hoppas han har mjäll eller något som du får i ögonen eller något sånt. Var skulle jag få det? Jo, för det var strösslan. Ja, men käften nu, käften. Nej, du jag håller inte käften, jag håller. Nej! Ja! Yes! Jag glömde tiden. Yes! Det var för att du yes! Du störde mig. 2-1. Du störde mig. 2-1. Okej. Det är ett långt avsnitt där. Mm, det kanske blir, men din mamma är lång. Jag byggde på en grund. Ja, du ska få se lite jävla grundbyggande. Jag får lite grundbyggande. Du, den här killen, han är... redo. Sa jag att du skulle släppa? Nej men... Hur var det? Det kan ju han hänga och dingla. Men jag förstår inte att jag... Och så sitter du med ditt jävla hånleende. Ja, vad ska jag göra? Och tycker alltså att du är jätte... Du ser hans ninja pose. Ja, det är tydligt. Så, och så, så. Och så tar vi... Ah, kom igen då! Mulen, mulgreppet. Så, och så ska vi ha den där. Och så ska vi ha den där. Och så ska vi ha den där. Och den där. Och hej! Mm-hmm, du kör spindelgång. Så, och så tar vi bort den där. Känner lite nacka i så. Och så kör vi så där. Han ser lite skeptisk ut, hörru. Varför tycker han inte på det? Xavier Quiroz. Oj, oj, nej! Oj, oj, 45 sekunder kvar. Oj, oj, hur ska det här sluta? Oj, oj, oj. Oj, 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 30 sekunder kvar. Fan, har du gjort? Vad fan sitter du fast med? Du kommer vilja förstöra så mycket så att du till slut kommer att förstöra för dig själv, tror jag. Oh, vad tur du hade! Vad tur du har!
Lilla Akai. Jag gör allt i min makt. Jag ska ge tandpetare av din fästning. Mm, det är Hopp. Åh, hejsan hoppsan. Tjallalalalala. Hejsan hoppsan. Tjallalalala. Upp. Åh, hej och hå, och tiden den är fin. Trallala, vi ankrar fast där och slänger upp den där och sen... Nej! Ja. Åh, hej! Den där brorsan! Smaka på den. Man ser på dräkten på Akais musrörelser när han är stressad. Fan, jag trycker på fel! Lukten av vinst. Oj, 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 jag kan ju stressa så. Nej, fel! Ja, men va? 23 sekunder kvar. Sen vågar han gå över hela där. Det är det som är frågan nu med 10 sekunder kvar. Oj, oj, oj. Oj, oj. 4, 3, 2, 1. Tjoff och tjoff och tjoff i tjoff och tjoff. Så kör vi. Oops, popsi där. Och... Du har ju så lättare att klättra, alltså. Ja, men du vet, det är lite planering bara. Planering, du fick första gubben. Det har ingenting med planering. Det har ju du fått 3 gånger. Ja, men fortfarande, du satt i... Man sätter gubben vid getskärten, så är det ju fakt. Så, och så ska vi upp där och där och... Oj. Så. Säkrar upp lite först. Innan vi saboterar, så att vi inte gör misstaget att förlora igen. Säkrar upp. Ja, vet du, det är viktigt i den här sporten. Där är du, lilla Kai. Jag gillar ju inte riktigt uppstigningen. Har du trasslat till det lite? Ja. Men upp med röven. Tjugo sekunder kvar. Ja, men sa jag släpp. Sträck ut din hand. Ja, men vad fan. 6 sekunder. 3, 2. Nej! Jag bara saboterar igen med mig själv. Ja. Jag kommer inte upp. Men du klarar i alla fall den rundan. Ja, men du kommer ju upp nu och kan sätta en till gubbe där. Du har ju så jäkla lätt att klättra upp. Mm. Ja. Sträck ut. Du, den handen kommer jag dra in fort. Åh, hej. Ja, du vinner ju den här. Jävla skit, alltså. Ja. Och då står det 5-6 till mig. Eller till dig. Står det faktiskt 5-6. Du är lite väl traskan. Ja, jo, men inga problem. Tar man det bara lugnt och metodiskt så ska det inte vara några problem. Kolla lite hur det låg till med tiden. Det är där jag har problem med, alltså. Det är den där första uppfarten. Fan, och tangentbordet, det är bara saboterar. Vi ser hur stressen börjar redan. Ah!
flinar du? Jag har aldrig hört någon stöna så mycket under ett tagspel. Men det här kallas för det, det som du inte brukar ha, inlevelse i saker. Hur fan kan du ha inlevelse i det här? Jag ger allt. Ja, och det visar sig kanske vara tillräckligt. Oj, oj, 13 kvart kvar. Tänk om han ger bort sig nu. Jag är med i matchen. Ja, jo. Inga problem. Du har ju gett upp farten, det är... Du får hitta på anledningar, du är fan väl. Men det ser du ju själv, du har ju som ett handtag och du kan sträcka dig upp och svinga. Och hepp. Jag har mycket svårare bana. Det kan du inte säga någonting om. Eller säga bara bättre än det. Ja, det kanske är med, men jag har mycket tuffare väg att gå. Så alltså är jag nog bättre än dig. Okej. Nu kommer jag inse att tiden börjar ta slut här lite. Och nu börjar jag bli stressad. Okej. Kom igen. Och 14, 13, fan. 12, 11. Och har du problem? Har du problem? Käften. Oj, fem sekunder. Du är fucked. Du är rökt. Oh, Akai for the win. Aj, no! Ja. Ja, sista avgörande nu då. Sista avgörande. Och igen. Ja, du får ju börja hela tiden. Du, vem är det som ska ta getröv nu? Åh, kolla vad lätt det var. Jag gillar ju hans pose här, ska vi se. Nej, det där är för lätt. Ska det där vara en utmaning, eller? Nej, fan. Vinken var för dålig. Du kommer greppa direkt. Så, och så bara hejsan hoppsan, lillebror. Jag sa hejsan hoppsan, lillebror. Och hejsan hoppsan. Opsi popsi, och så kör vi den där, och så den där ska bort där. Och jag ser det som en riktig sving. Åh, hej. Det är så lätt att gå upp fetan, visst är han. Nu där, du har hornet. Kolla, åh. Det tror vi tar det där. Hej, oh, kan vi sträcka oss lite där? Är du krabban? Oscar. Oscar? Ja, han hette Oscar Erdal. Hopp! Kolla! Upp, vad fint du har byggt åt mig. Tack så mycket, lillebror. Ja då. Och hopp. Och hopp. Jag vill lite krabbgång här, vet du. Upsi popsi. Och så kör vi den. Och så ska den bort dit. Och den. Något sånt där. Och hopp. Åh! Oh, jäklar, alltså. Men du har gethuvudet. Ja, fast det är... Har vi inte snackat om något annat du ska skylla på? Ja, men du har ju getröven. Ha. Men vad fan är det? Du, på något sätt får ju du en helt annan... Nej, men... Sexton sekunder kvar. Tio. Nio. Åtta, sju, sex. Fem. Fyra. Tre. Två. Åh, det var tonära. Så, och ser vi så med dig. Opsi, popsi, så. Åh, hej, hopp. Och, opsi, popsi.
Och så ska vi bara upp där. Och så ska vi bara upp där. Och så har vi 30 sekunder kvar. Och så då kan vi sabotera för Akai. Och hej. Åh, ner i dalen. Ja, jag gillar det. Upp. Och så är det den. Så. 18 sekunder kvar. Inga problem. Inga problem. Så. Och så den där. Och så den här. Så. Och 9 sekunder kvar. Och upp. Mm, den kan du få smaka på tycker jag. Kommer Cleveland Deschamps här. Jag fick ett bra sving då. Han har studerat för sin bror gör. Fan, jag glömmer av vad jag har tangenterna faktiskt. Så, han är uppe på 20 sekunder där. Mycket bra tid. Frågan är ju då om Akai kommer välja att gå på sabotage eller bara försöka klara sig. Ja, han wasta 10 sekunder där. 30 sekunder kvar. Kommer Akai falla på eget grepp och kommer Akai tillräckligt högt upp på den där gubben där borta? Det är ju där man undrar just nu. Du, där, jag kör en... en chansning. Det gör han. Det gör han. Nu kommer Marcus Schaffe. Så. Det är det enda sättet jag har. Det är att göra chansningar. Det är det enda jag kan ta det här i. Göra det oväntade. Sådär. Och hopp. Ta din propellerdick där och flyg upp nu då. Fan. Men upp då! Ja, men jag tittar fel där. Titta fel. Men upp då! Sitter du där? Du börjar få en liten väg att klättra nu alltså. Ja, det börjar jag få. Men det ska inte vara några problem. Nu ska vi se 20 sekunder kvar. Det värsta är att jag tror att jag kan komma upp i nu. Nödfall där. Ett bra uppsving där. Kom igen då, lillgräven. Oj, oj, oj. Han har wastat 20 sekunder här. Jag tror inte han kommer att ha tid till sabotage, utan det kommer nog bli att han får... Oj, oj. Stressen. Men upp då! Nej, men fest! Har du fest? Nej, men han släpper taget. Fan vad... 24 sekunder kvar. Men fast då! Ja, det är ingen idé. Ja, men vad ska du göra? I'm the worst. Du pussar helt. Sådär då. Figgen versus Akai. Figgen tar en poäng. Nu står det bara ett poäng mellan oss. Skäms du då? Nej, jag som sagt... Det enda sättet jag skulle kunna vinna var en chansning. Och jag fick ju inte grepp runt hans fossing där. Som han har tydligen, som du har gnidit in med hudlotion. Jag fick ingen grepp. Jag tycker inte du ska skylla på hudlotion. Jo. Okay. Tack så mycket för att ni har tittat. Och så ses vi i nästa avsnitt. Det gör vi. Hej då! Hej.